Strax före lunch tog Mrs. Weasley Harry åt sidan för att be honom hjälpa henne att identifiera en ensam herrstrumpa. Med ens blev Harry medveten om att det här var första gången han hade varit ensam med henne. När hon väl hade trängt in honom i ett hörn i det lilla tvättrummet intill köket satte hon igång. Han kunde med knappt nöd hejda sig från att stöna högt. Känslan av henne när han höll ena handen på hennes rygg och den andra i hennes långa, ljuvligt doftande hår. Och det var salig glömska. Ibland hade han tänkt att det här med att ha sex, det är som en kafferast med klagoandar. Genom tystnaden hördes ett halvt stönande ljud av Mrs. Weasley som sugande stöna högt med den stora munnen vidöppen. Harry betraktade rejält hårbevuxna hålet lätt äcklad. Lukten gör mig illamående.